Magnus Wiborg, bäst klädd i damligan. Vad säger du om det? Nej, det är mitt mål inför varje match att vara bäst klädd. Om man ska vara bäst, måste man look like a million dollar? Någonting som du har tagit fasta på? Jag tror man måste äga $1 million för att kunna se ut som $1 million. Så det är mitt mer koncept alltså.